Hej Edvard, det är jag igen. Så här sitter jag och gittar mig i min nya fåtölj faktiskt. Av min bror faktiskt. Och min kusin som har varit min svägerska tidigare. Faktiskt. Och jag tycker det är fortfarande här inne. Fortfarande. Faktiskt. Den här vloggen är ju som det till och med. Massa sak. Att jag sätter till här inne i sovrummet. Eller ja, nästan så. Så att jag tycker till att jag gör det varje gång. Men säger att den här vloggen är inte om TikTok egentligen. Eller ja, så här. Jo, det är det. Men så här. Idag är det söndag ju. Och imorgon är det jobb igen. Jag tänkte avsluta att den här dagen med en vlogg. Nämligen. Och det är ju vanlig vlogg heller. Det är ju så att. Jag tänker nu här. Så här att det vet jag så här det är jag inte egentligen det är alltså jag att jag sitter här inne och sitter till så står du rätt faktiskt. Ja just det har alltså jag. Ja så här för dem egentligen i att jag var alltså att jag var så över som mina föräldrar i fredags faktiskt till igår faktiskt. I fredags så när Victoria har sovit över hos sina föräldrar mellan fredag till lördag. Sen så här blev det. Victoria har varit hemma hos sina föräldrar. Men så här, Victoria har sovit över hos sina föräldrar ifrån fredag. Så här, Victoria har sovit över hos sina föräldrar ifrån fredag till igår. Missade den här vloggen. Det var sant faktiskt. Så om ni vet så jag är i sovrum. Nämligen, alltså jag startade en målning, inte en men snart. Alltså det är BT först. Men innan det så jag ska passa till sig att nästa vlogg är inte om mina föräldrar och nej utan det är en annan vlogg faktiskt. Och det är att jag drack, att jag det är säkert nog om det här tror jag faktiskt om teet att jag dricker te faktiskt. Att jag brukar göra det faktiskt. Vi tror jag brukar dricka te så säger jag nu. Alltså så här. Jag brukar dricka te faktiskt. Det gör jag ju varje vardag egentligen. Jag dricker måndag till söndag faktiskt. Det är så här. Det är alls det jag. Så här. Jag tänker, jo det gör jag. Men så här. Så här är att jag har semester te. Faktiskt. Det dricker jag just nu faktiskt. Det är nästa fråga om det till och med. Victoria har. Victorias favorit te är semester-tea. Missade den där vloggen. Och jag har en till vlogg efter det också. Men det ser jag sen. Faktiskt, ser jag imorgon men jag tror jag. Imorgon är måndag igen. Nu ska jag inte säga hej då till er igen. Det är nu. Men det är bara för att. Men det säger att jag ska inte säga hej då till er. För att jag ska säga det imorgon om 2 minuter. Min personal Rafat kom in precis alldeles nyss och sa att det gick om 5 minuter. Jag ska göra det, men jag gör te först. Kanske gör det nu här inne kanske. Faktiskt. Men som sagt så är det så. Att jag säger då till nu. För nu tänkte jag. Gå ut härifrån. Och se av tvn. Som jag har på en sån där ute. Faktiskt. Kitta till saker låter. Faktiskt. Så glöm inte det nu. Glöm inte det. Innan jag får säga någonting. Så måste jag säga till inget till er. Och det är en annan sak. Faktiskt.
innan han säger någonting. Jag säger att gå in i starten då snart, inte hemma snart. Jag säger bara, eller ute här, diska här muggen och sen går och jag mår nej. Faktiskt. För jag har koll på tiden. Alltid. Ingen får säga sig till mig. För jag vet vad klockan är och jag bara inte kolla klockan. Jag vet vad klockan är. För det står... Fan vet vilken klocka här. Faktiskt, så jag vet. Jag har koll här inne. Ibland, ja. Faktiskt. Så jag tänkte, så nu gör jag så här att Rafat går ut i min lägenhet. Och så är ut den här, eller ut det här. Går in dit i morgon. Så kan Rafat komma in kanske ungefär vid, kolla här. 20 över 10 igen. Och då är jag färdig redan för länge sedan faktiskt. Och om ni ser mer av Rafat där också, om jag är så här, om ni är i den här loggen 5000 miljoner likes, då ska jag en shout out så att jag gör Rafat känd. Så om ni ser det, så prenumerera. Det är det jag sa nu. Och glöm det, prenumerera nu. Nu ska jag snart, inte ens snart, gå ut härifrån, stänga av tvn, hälla ut den här och diskmuggen och sen ge en våning. Det är planen faktiskt. Och om ni ser mer av min Tindra kommer också mer faktiskt. Så missa inte del 2 av godisfrågan. Faktiskt. Men som sagt så är vi nere för tölj faktiskt. Som jag sitter i just nu. Jag säger hejdå till er. Men innan jag säger hejdå till er så är det gud härifrån. Ni kanske vissa av er kanske töljer. Så ser den ut. Faktiskt. Men min robotdammsugare. Faktiskt. Jag ser nu som jag ser på den här. Det ska bli mugg också. Innan det ska jag, innan det ska bli mugg så ska jag säga då till er först. Faktiskt. Det är innan jag ser den då. Så. Jag tror att det inte är klokt ut. Faktiskt. Men som sagt så har jag glömt på det nu. Nej, jag har inte haft papper och tag. Så det är idag. Men imorgon ska jag inte ha det. Imorgon ska jag ha höstkläder igen. Med t-shirt och jeans. Och långtröja. Så alltså, nu är jag hårdtröja. Och går en annan väg. Faktiskt. Och om ni ser mer av Tindra och mig. Eller med Tindra som jag. Så kommer jag se ännu mer. Och glöm inte prenumerera. Glöm inte det. Du ska hänga lampan nu. Jag ska göra det kanske direkt. Så. Ja. Så. Innan jag lägger lampan så får jag se också en annan sak. En helt annan sak nu. Faktiskt. Och det är nästa vlogg till mig. Bara sån sak. Så missa nästa vlogg helt enkelt. Om just om min te. Vad jag drack för te idag. Så missa den här vloggen helt enkelt. Och ha en hel dag nu, så ses vi. Puss och kram, skumbanan, så ses vi. Jag ska er. Alla, bye och glasar sommar.